Det är så att det är Miss Kjellis testar. Den här burken här. Den här burken här. Den här burken här. Chupa Chups. Sparkling grape flavor. Chupa Chups. Klubborna. Här har druv. Vindruvsläsk. Vad smakar det här då? Let's taste. Oj, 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 oj. Saker jag kan säga. Nej, vad är det här? Jag känner direkt. Smakar konstgjort. Nej. Så det var inte. Vad är det här? Aromer. Aromer är det här. Det är det allting. Det är någon juice i då. Grape soda. Va? Kolsyra, vatten, fruktos, glukos, sirap, socker, vindruv, saft. Vad är saftig? Det smakar konstgjort på mig. Jag vet inte. Jag får 3 av 5. Aromerna. Aromerna som jag hör kommer konstigt. Smakar konstgjort. Det är druvjuice i. Saft. Det får nog 3 av 5 ändå. 3 av 5. 3 av 5 får jag. Jag smakar druvindruvor, men det smakar även konstgjort. Konstgjorda aromer. 3 av 5. Det är bus.